Sommarna flyttar är det åter vår. Och vi mot sommaren går. Det är ett viktigt fotbollsår. Vi har tränat hårt, vi vet att det blir svårt. Men vi ska alla ge vårt bästa. Vi är svenska fotbollsgrappar. Vi vet att vägen till VM är svår. Valet gick ju utan tappar. Och vi tänker inte göra några i år. Kämpa för att vinna och segermelodin finna. Grabbar, nu ska vi ta friska tag för Sverige och för våra lag. Ja, grabbar, nu ska vi ta friska tag för Sverige och för våra lag. Edström ut på högerkanten till Kindvall och Edström skarvar igen att springa på för Kindvall, stöter bakåt till Benno Magnusson. Benno kan spela gran om han snor sig när han tar ner den istället. Och så kommer inlägget, kommer där in mot Edström som rusar fram. Och där är Ralf och nickar förbi målvakten och där är gran och skjuter i mål! Bättre och bättre dag för dag. Bättre och bättre dag för dag. Bara glädje hjärtat rymmer. Strunt i sorgerna och alla bekymmer. Om ställningen är svag så sjung med välbehag. Ja, det blir bättre och bättre dag för dag.